Tjenare! Lite dåligt med updates just nu, men kommer komma igång snart igen. Kan ta en liten rundtur bara, nu när jag är igång. 60 karar är med klätterfisk, lite korridoras, tomatcyklider, lejonhuvudcyklider som är där av igen. Och ja, ska ha pygmekorusar här också någonstans. Samt gabonräkor, ser inga dock. Här har vi pygmerna. Ja, fyra kvar. Liters har vi en Rio Paraguay mal. Vi har Amesa splendens, killifisk och dvärgkulfisk samt massa kuljålar här som jag inte ser någonstans. Literskaret. Här går kloräkor. Ett gäng, och det har blivit helt brunt här. Vet inte varför. Om man vet något om detta bruna kan du ju hojta till. Ja, det är en liten koloni med snäcklekare som snart ska skickas av, tänker jag. En röda räkor i 20 liter. Paret har vi två stycken såna här härliga fiskar. Fenjäder, kommer den inte riktigt ihåg, det är Delhesi. Ponypteris tror jag heter. En sån, ska ha flera. Och lite olika cyklider här, tomasi och blå cyklid. Samt en stor lekgrupp av långsträckta pansarmalar. Och så har vi knivfiskarna där bak också. De är mina favoriter. Här är herr chokladmal. Eller fru, jag har ingen aning. Och knorris ligger där inne. Förlorade en knorris för ett tag sedan. Gammal kanske, jag har ingen aning. Chokladmal. Guppis, tre stycken och... ett helt gäng med långsträckta pansarmalar som ska gå till försäljning snart eller ja, något. Samt har vi massa blackworms. De, ja, kolla, där syns de. Käka lite. Eller vad de nu gör. Det är mitt kar som är 105 liter. Det ska bli bräckt vatten ganska snart. Jag har kulfiskar där. Samt hummelfisk i, och de är ju bräckt fiskar, så men de klarar sig sött ett tag. Där uppe har jag några humlor, sitter på rutan. Och här har vi lille Herman, min kampfisk. Han går med massa snäckor, stör honom inget. Ha det gött!